Hej och välkomna! Tillbaka till helvetet med oss. Mhm, där vi är hemma. Ja, jag ska inte få dra på en enda jävel. Nej, inte så nära. Upp. Ja, det är frågan vad vi ska köra nu. Ska vi... Ja, gör det. Jäklar vad den laggade, va? Ja, verkligen. Det var nog att en springde sig. Det var väl onödigt. Prematurely spräng på det här sättet. Åh! Åh, gud. Jaha. Så, nu har jag tagit all mat. Det är inte en smul. Åh, nej, jag slängde ut maten. Åh, jag fick ta bort. Åh, gud. Tänk om jag hade kastat den över kanten. Jag brinner. Åh, oh, nej. Inte brinna. Oj, det var jag nu. Nej. Nischt. Nej. Jag brinner. Åh nej, jag har bara handen. Åh, en spindel. Aj. Och en häxa, alltså. Jag vet, jag fick både häxa och mig. Oj då. Spranger. Ja, det gjorde du rätt i. Jag ska göra mig till svärd och se om jag kan lyckas dänga. Åh, Meja. Jag står en ko. Där nere. Mm. Vi kan elda oss. Lite grej. Åh, oh, min! Han dog. Åh. Oh. Undrar om folk lever. Nu har jag svärd, jag har byxor och jag har fullt liv. Gud vad skönt. Så jag ska ta alla diamanter här nere. Ja, jag dödade. Bra. Då ska vi bara döda häxjäken. Ja, jag dödade den. Åh, spindel! Åh, oh, jag dödade den också. Åh, oh, gud. Det är ett mirakel. Ett mirakel? Ja, det är det bara mig när hände det här senast. Att det var så dyktig. Åh, det är spängkista säkert. Nej, det var det inte. Jag fick en topp. Vad sa det? Du är så sjuk här. Det tog lite tid, men sen stannade jag även mitt tåg vid stationen så att... Oj, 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 här blev det nästan void för mig. Oj, oj, oj. Inte bra, inte bra. Oj, top 10G är ju farlig här nu då. Du knuffar dem en ko. Ja, den ser inte bra ut. Potions. Det är inte så där jättebra. Nej, oh, där ligger det grejer. Aj. Vad har de plockat upp? Wands. Regenerating, gunpowder, sugar, redstone. Shield wand. Den är trevlig där. Den är trevlig. Vill du ha blaze rodden? Ja. Du som vet hur man... handskas med två vapen. Mm. Jag håller på. Oh, wow, ah, nej! Wow, wow. Haha! Nej, oh ja, vi behöver inte de rustningen. Nej, jag har med mig en massa järn här från underjorden. Här ska du se. Varsågod. Eller, vad tog du mig? Eller... Jag hoppas att du fick den, annars är den borta för alltid. Nej, där var den. Såg den inte, den smälte in så bra i marken liksom. Ja. Så, nu är järnet på gång här. Nice! Unts, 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 unts. Jag tar gärna lite bröd. Jo, men det ska du få. Alltså igår. Oj, där är det någon som har byggt det. Gissningsvis vår, hoppas jag. Ja, det borde vara. Ja, annars hade vi väl byggt knivhuggna för länge sedan. Jag var den som dog i höjden då. Ja, det måste du ha varit. En till häxa. Uschlig. Usch. Nej men, Thomas G. Thompson G. har dött. Ja, vad bra. Ja. Det känns onöm här. Står ju block T. Nej. Nej. Nej, en till häxa. Vad är det här? Vi har så fått tre häxor.
Hur det ens är möjligt. Åh, gud. Aj, aj, aj. Aj, aj. Det är nog möjligt, ja. Aj, aj. Men icke så vanligt. Tur att vi lever. Det får vi verkligen tycka. Mm. Jag gör mitt par skor. Gör mig en liten hat. Jag gör mig också en hat. Nej, åh, hjälp. Nu är vi farliga. Det är vi. Åh, det är som stryk. Mm-hmm. Ska vi se, det är 4-1 lag. Det var inte bra. Mm. Ja, de där Lucky Blocksen hade ju smakat mumma. Kan bygga lite åt. Mm. Jag har ju min shield wand om jag ska hoppa. Så har du ju halvvägs i alla fall, kanske. Nej. Ja. Ja, men det var ju en bit på vägen. Bättre än inget. Mhm. Håll utkik. Mhm. Som en örn. Så. Jo. Och nej. Krutet wishad. Bu. Som att jag inte hade nog med elände i mitt liv. Jaha, här har du en firebreath, så har vi väsen. Thank you. Det är oroväckande. Nej, där borta ser jag någon. Där. Två stycken ser jag där. Nej, som bugar mot varandra. Ja, mysigt. Tre stycken. Jag hoppas verkligen att det är de som är samma lag så att det inte är fuske-fuske vi ser. Nice. Ska jag bygga över här? Ja. Vi kan ju få lite mer diamant. Mm-hmm. Ja, det skulle inte vara fel. Så att vi ser farliga. Åh, oh, gud, det var tull. Det ser farligt ut. Mm. Inte fuska! Av alla ord på F. Jag trodde att det stod. Oj, här är det någon som har fått ett torn i grottan. Eller? Det ser ut så. Nej, nej. Va? Nej, jag fick en sån här kylkeblocks. Ett kylkeblocks. Ett kylkeblocks. Blocks. Åh, oh. Oh, ja. Nu är det en dö. Ja. Jo, jag åker upp hit och tar... Nej, jag hann inte. Det var ju synd. De hade nog tagit sina diamanter här nere. Det var ju synd. Ja, det var ju nedans. Inte för mig. För sig kommit av dem. Oj, det är två... Ja, det är inte fuska också. Det är inte precis här. Det är två där nere. Va? Och tårta. Ja, där är ju en. Kolla. Oh, om man ändå hade haft pilbåge. Jag har ju det. Åh, oh, nice. Nej! Oh, en sån värdelöst. Jag har ju det tråkigt. Men den blev lite skraj i alla fall. Ja, det är bra. Oh, en lotta te. Man tackar. Så trevligt. Fint litet torn. Väldigt bra utkikstorn. Ta bort den här väggen bara så jag kan använda min firebreath. Ja, det måste vara den som är själv som är där. Mm. Nej, titta, det är en till där. Jag höll på att springa över kanten.
om de håller på alltså. Så säkerhets... Safety first! Ja, det blir bra på. Ska jag shield-hoppa mig? Nej, det kanske är farligt. Gör det. Uh-huh. Jag ska ta lite sats så kanske jag klarar mig hela vägen. Mm. Nej, inte ens nöjd. Jag har inga block. Jag har 3 block. Okej, det kan inte vara så ge någonting. Men snart är ju shielden rädd då. 5 har jag. Jag går och hoppar här. Ja, det gick ju. Gjorde lite ont va? Mm-hmm. Nu fick jag nog en bra pipol här. Nice. Oh, jag också, eller? Explosive bow, ja men den tackar vi inte ner till. Nej, jag fick en till shotgun. Nu trodde de att de var säkra på sin lilla ö. Så nej. Smäckte jag honom rätt i stjärta. Om vi bockar ner det. Oj då. Du smäckte han i stjärtan, sa du. Mm-hmm. Ja, den kom ju långt den. Lägg den in! 9 pilar. Mm. Jag har också 9. Du kan få mina då. Oh, thank you. Jag har så hemskt skitbåge. Oh. Tittar hon på oss? Tente! Boom. Sved inte ens. Jag håller lite källan här. Oj då. Oj. Nej, här kommer vi aldrig komma. Nej. Icke. Jag vill inte komma tillbaka heller. Nej. Ja, får vi väl försmäkta på denna ö. Vågar vi hoppa? Nej, de har ju tente. Det vågar vi inte. Nej. Det vore dumt. Jag smyger lite. Mm. Jag kan skjuta dem när de börjar gå upp nu. Bing. Åh nej, jag missar. Åh, tente! Aj, aj, aj. Jag ska inte slösa. Nej, jag har ju jättemycket pil. Vänta. Gullen. Örgulle! Kommer de? Bing! Nu kör de snart. Nej! Hoppade min hund ner i källaren. Klokt. I och för sig. Fly, era fegisar. Ja. Det känns som att vi kommer att bli huggna i ryggen då. Aj, aj, aj! Oj, oj, oj. Liten bubbla runt mig. Ja. Så, gjorde en liten skitsmur. Oj, han kommer nu. Ah! Tente! Mycket liv har pojken! Ja, du. Eller så är det jag som aldrig träffar. Så kan det ju också vara. Jag tycker ändå att jag gör det. Jag har 4 i alla fall i 4 laget. Det är bara 3. Nu kan det inte vara med kvar på den. Nej.
Nej, och där är mina pilar slut. Bu! Upsi. Ah, rätt i... Åh, oh, den åkte över på andra sidan. Ja. Rätt i plöjtet. Det verkar ju vara det farligaste vapnet de har. Mm. Det kan vi ändå leva med. Ja, visst. Oj, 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 oj. Åh, oh, här är det sprängt. Ja, snart. Ja, när TNT är över. Mm. Eller när han har kastat igen. Mm. Då kan vi bygga över. Mm. Försök. Ja, så. Nu kommer han kasta. Ah! Så, nu har han ju ingenting att mörda oss med i bubblan här. Nej. Vad jag vet. Om. Jag har heller inte ett block. Jag har ett block. Oh! Oj, whisky på whisky. Whisky på whisky. Det är trä! Ah, kompis dog. Jaha, så trevligt. Jag tror att det var när den kastade... Nu är TNT under två! Åh, oh, håll i dig! Tack! Den sköt i sån här... Wii-båge som man åker med. Jaha! Oj. Nej! Titta. Oh! Titta på vänster! Ja, men den hade sån kapp. Jo, när de pilar man kan... Stanna här då. Åh, oh, sorry. Jag blev för modig. Ah, aj. Är min hund där nere? Nej, du... Jag har inte sett den på länge. Oh, inte fuska. Ah! Oj. Min lilla hund. Om en liten, liten pil så hade man kunnat dängen. Ja. Man är ju sugen på att springa över. Om jag kastar ut en del mer som helst. Mm. Oh, man kastar ut en pil. Som lockbete. Rätt i plöjtet. Spring, Kristino. Så, då är vi lite safe en stund. Då springer vi. Fast han hade ju giftat. Ja, men det. Jag är ju tak. Oh. Yes, jag har en pil. Ah. Nej, jag har kommit upp. Ah. Så. Oh. Nice. Bing. Oj. Brinner. Nu är han här. Ah, tante. Brinner. Mindre bra. Oj oj oj, sicken hul. Skulle haft en bil till. Din lilla fig. Hoppa, vänt. Va? Massa eld. Skulle haft en TNT wand. Ja, eller hur? Eller bara fler pilar. Oh, diamonds. Det hjälper oss inte jättemycket just nu. Nej, och sen kanske blir sugen på. Mm. Nej men. Ja, jag springer här och dödar den här lilla trollbyxan. Mm.
Oj, oops, sorry. Retreat! Ja, retreat! Jag tror att du träffade mig själv. No. Då träffade jag antagligen honom också. Mm. Träffade mig eller vad? Eller, nej, det var någon som träffade mig med potion. Nej, ja. Jaha, okej. Det ser ganska kul ut när man blir helt såhär röd. Ja. Som hicka. Oj, nej. Jag kan inte ha träffat mig själv med den här. Han måste ha kastat den på mig. Nej. Ja, den brinner bara lite. Det kan jag leva med. Den där nedrans elden då? Abo! Taleo! Ah! Epic fight to the death! Pip, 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 pip. Ah, ja. Vi försökte i alla fall. Dog du också? Ja, länge sedan. Jaha, oj förlåt. Oj. Du var bakom mig hela tiden. Nej, jag hoppade. Jaha. Ja, men vi gjorde ett gott försök. Det gjorde vi faktiskt. Ja. Ses i nästa avsnitt. Ja, det gör vi. Mm. Hejdå.